försvann. Nu mår han! Så, äntligen framme då. Ja, nu måste jag pissa. Ny vlogg då. Ny video. Det var bra gjort. Vi var med i huset 110 och 20. Kommer han att koka i en vecka framöver den här stackaren? Tjenare. Tjack. Ladies and gentlemen, check it out. What the fuck? Crack. Hej. Jaha, förlåt om jag filmar lite där. Jag bara säger så här, som jag säger till Niklas, så att i helgen kanske du och jag blir bra vänner, eller riktiga ovänner. Ja, välkommen till ja. Himlen. Ja, tack. Eller vad säger du, Niklas? Ladies and gentlemen, check it out, Slut, ska vi sluta fred nu innan vi drar, ja, eller? Ja, innan vi kör så slutar vi fred. Ja. Då måste vi ha stödbensrör. Ja, ja, det måste vi ha. Open. Ja. It's open. Allt klar! Skål, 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 trevligt. Skål på er. Det var inte jättevarmt. Vi funkar. Kan säga på filmen, det var ingen varm öl, men det var heller inte kall. Men den gick direkt upp, kan jag säga. Men vad säger vi om det här då? Tack för att jag får följa med min gamla huskarna. Ja, jag med min gamla motorcykel. Ja, jo, jag precis. Jag står ju liksom, de här har inte ens blivit släppta på marknaden än. Nej, min är ju bara en prototyp där med. Du får inte filma framändan på, det är prototyp. Ja, just det, precis. Måste vi döda dig efter, ja. Precis, och förstöra filmen. Det är lite invertes vi dödar dig först. Sen utvertes. Det är ju faktiskt så, hela min front är ju gjord i lera. Direkt ifrån Kiska. Ja, men jag har hört att KTM är gjord av lera. Sluta! Inte så nära! Nej, så. Nej, jag retuscherar bort det där. Nej, det blir ingen bra film det här. Känner jag. Det är lika bra att bryta här. Och så slår vi igång när vi ut och åker istället. Ja, det känns ju som att, vet inte om vi är här för att åka motorcykel eller ha någon tre dagars fest. Jaha, är det här hos medicin eller? Det är genomskinlig spolarvätska. Det är bara en liten mint. Det är ingen som har blivit full på mint. Nej. Det är det här nya, vet, jämställdhet. Mintu. Ja, just det. Ja, mintu. Men det ska väl vara en hashtag innan då? Ja, men det gör vi på filmen sen. Ja, mintu. Precis. Vi hashtaggar det här. Ja. Nej, nu vill jag få klippa så inte... Ja, ska vi ta den där första innan då? Ja. Christer, nu glömmer du marknaden. Ta lite mynto här. Men du, kan vi inte bara säga skål. Ska vi ta den långa eller den korta? Vi tar den korta. Nu. Du vill inte höra den långa då? Inte nu. Exakt. Du, den där satt som en krockelklubba på smalbenet. Jag får ingen luft, för fan. Var han så liten? Ja. Ska vi åka någonstans, eller? Tack. Hur långt tidsmässigt är det till tankningen? Det är bara en transport, va? Max 10 minuter. Thank you.
igen då. Helt otroligt. Känns som jag är på en helt annan plats i världen. Det är bra grabbar. Det är fint. Hur går det själv? Jag är lite stenlunga. Jag får ju ligga i dammet hela tiden. Jag och Niklas får göra det. Ja. Och det är de här glamour boysen. Får och får. Det är väl ett eget val. Ett eget val? Ja. Det är ju du som är guide-tour här. Du ska ju måna om vårt bästa. Ja, men det är ju bara att släppa lite och lägga sig ännu längre bak. Ja, men då vet vi ju inte vad vi ska. Men nu har vi GPS. Det är därför... Om vi går inte se något i dammet, eller hur? Man ser. Ja, nej då. Men när man biter ihop och det knastrar mellan tänderna, då vet man att det är dammigt. Eller vad säger vi? Precis. Det är lite dammigt ut. Ja, är det härligt? Vi som var så rädda för regn. Det var ju typ det enda satt och bad om nu när vi åkte det här dammet. Lite regn på det här. Kan vara här där det slutar. Det är dike där. Vänta, jag kan planta upp det här. Ja, vi kommer. Åh! Nej, där är stopp. Va? Här var det stopp. Fast ni går upp på kanterna. Oj! En bild jag fick här. Men nu kära tittare, det här är skillnaden på åka tung och lätt äventyrshoj. Woho! Tack för den! Helvete vad du sopar grejer på mig! Jag måste kolla hur det går för. Han sprutar ner mig totalt här. Mösa! Oj, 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 oj. Du... Det här kan bli intressant. Det var ingen bra väg det här. Nu börjar äventyret, det kan jag lova det. Typ här eller? Du sprutar ner mig. Du sprutar ner mig. Går du åka hamna ner i ett gammalt? Går du åka där du står? Ja, här går du åka. Nej, där, längre hitåt alltså. Där? Nej, där du står, fast i den kanten. Ja, där ska du gå åka. Ja. Kör då, så åker vi efter. Ja,
men ni kör på vänsterkanten. Ni ser mitt spår. Jag ska bara titta mig till lite här så att... För det verkar ju vara som att de har... Vi kom där jag står så omgrupperar vi lite och ser innan jag sätter mig skiten. Allvarligt. Ja, för er är det nog det, men jag tycker väl det funkar. På fullt när du drar nu. Eller? Vad sa du? Slå inte på fullt när du åker nu. Nej då. Rulla på det! Ja, det är bara rulla och rulla. Det... Nu är det ett dike då, framför tror jag. Oj. Knalla du då. Men slå inte på fullt nu så du stänker ner mig. Det var en liten luring. Ja, men vi kom hit. Vi kommer över. Jävla grön! Ja! Kung! Fy fan, det där var grymt gjort. Fan, vilken kung du är. Bra, Nisse. Ja, men för fan, rena kust. Är det där det? Ja. Vad tror vi? Ja, vi ska prova. Ska jag gå först eller? Måste vara där. Ja, kör det. Är det stig? Ja, det är stig. Ja, har vi en liten river crossing. Jag ska gå runt sådär kanske. Det går ju fint. Det är bra, va? Ja, jag ska försöka flytta på den här skiten. Niklas? Nej. Niklas? Niklas? Nej, jag backar och åker ner istället. Det är bra, det går. Ja, det går. Kör, då kommer jag.
Och det här kan vi bli... Det är farligt då. Det blir lite stenigt på rösta. Kommer ni bara upp hit så kommer det bli bättre. Mitten kvar då? Ja. Det där jävla landsvägstäcket var inte mycket att hänga granar. Men jag borrar mig upp här. Ja. Nu ska vi hämta den. Är din här? Ja, just det. Det här är äventyr. Högsta nivå. Så här ska det vara. 8 graders lutning. I en dyngsur. Ja, man skulle väl kalla det för stendike som bara... Eller en rasreva. Det här är typiskt italiensk enduro. Det är ofta så här. Hej Bobby! Nu är Niklas och jag inte kompisar längre. Han ser inte glad ut. Du är längre ner än vad du var nyss. Du har halkat tillbaka. Titta när du får komma upp nu. Vi får spinna oss upp. Och vi här. Ja. Sätta lite vikt. Jag tar bort benen. Jag måste bara rulla. Ja, vi står. Vi vänder och går ditåt sen. Du ser där. Där går vi gör, ja, där är fint. Så det är bara det här stenen som vi måste upp för. Det är oj, ja. Nu, jag fick mig en dusch i ansiktet. Åh fy fan, det är farliga stenar som flyger alltså. Jag står mitt i skottlinjen. Lugna dig! Kolla här! Vad
tar lite paus bara va. Alltså Niklas, du är fan kung alltså. Oj. Ja, det är bevisat. 8,90 gör det. Inte utan. Han för han. På Hede Motorstadion har vi resultatet. Det är dags för prisutdelningen. På den tredje platsen med flerfaldiga svenska mästaren. Vi har Niklas Nisse Gustafsson! På andra platsen, före detta chefredaktör på tidningen Bike. Och en rackare på Carol Racing, men nu är han ute i skogen och drar. Han heter Christer Mini! Och outsidern från 08-området har tagit upp till Hede. Han svarvar runt på sin huskvarna. Vi välkomnar fram den härliga! Bra kämpat. Ja, Micke, känslan när du står högst upp på pallen? Ja, jag vet inte. Jag skulle vilja tacka mig själv helt enkelt. Och sen får jag ju tacka för ett bra motstånd också. Ja, det är inga det små känns... grabbar du har petat ner. Alltså. Nej, men det är ju så det är liksom. Det kan ju inte vara för evigt helt enkelt. Någon måste ju ta över taktpinnen, eller? Ja. Så att, bra kört jag bara. Ja, men du, härligt. Grattis boys! Hej! Grattis mycket!